När vi planerade för den här kvällen så tänkte vi att det skulle vara en perfekt tillfälle att sammanfatta hela det här året med pandemi och ett liv på distans och vad det har gjort med oss och med friluftslivet. Men verkligheten spelade oss ju inte riktigt i händerna där, kan vi säga. Vi är ju fortfarande mitt i restriktioner och lite fördröjda vaccinationer och en hög smittspridning som påverkar oss alla på olika sätt, mer eller mindre. Så vi är inte redo att sammanfatta någonting alls här ikväll egentligen, utan vi får istället ägna oss åt det som vi faktiskt fortfarande är mitt i. Och det ska vi göra nu tillsammans med Peter Fredman som är professor i naturturism vid Mittuniversitet och Ingela Hiltula som är chef för samhällsavdelningen på Naturvårdsverket. Välkomna båda två hit till Studie Friluftsliv. Tack. Peter Fredman, ni har undersökt hur friluftslivet har sett ut under det här coronaåret. Vad är det ni har sett i de här undersökningarna? Ja, men det står oss. Jag skulle säga att någonstans runt hälften av alla svenskar har ändrat sina friluftsvanor på ett eller annat sätt. Och den här ökningen då som du pratar om, sker den bland alla oavsett hur mycket man ägnade sig åt friluftsliv innan corona? Nej, det gör den faktiskt inte. Och det där är lite intressant, för det vi ser är att de som inte var ute i naturen så mycket innan pandemin, det är den grupp som verkar ha ökat sitt friluftsliv allra mest faktiskt. Och den här ökningen, både den gruppen och andra grupper, vad beror det på? Går det att säga någonting om det redan nu? Ja, alltså man kan ju alltid spekulera i det, och jag tror att det är flera faktorer som samverkar här. Dels så kan vi ju inte resa utomlands på semester, och det är klart då stannar folk hemma och då ger man sig ut i svenska naturen istället. Sen är det ju så att eftersom många jobbar hemma och har ett behov av att röra sig, och tidigare fick man kanske röra sig lite när man tog sig till jobbet, och då gör man det kanske på lunchen hemma vid istället, och så tar man en tur ut i naturen. Eller så är det så kanske att man har utövat någon idrott som har stängt ner. Inomhusidrotter har ju drabbats hårt. Och då har det blivit kanske friluftsliv utomhus istället. Mm. Mm. Sen ser vi lite av en hype. Det är flera av våra undersökningar som pratar om att det är häftigt att vara ute. Så det ska man inte underskatta heller. Mm. Mm. Flera olika faktorer som samverkar där. Ingela Hiltula, vi har de senaste månaderna hört en del larmrapporter om slitage och nedskräpning och så vidare. Hur illa är det här egentligen? Jag får väl börja med att säga att det är ju fantastiskt att det är så många som är ute nu och har hittat ut, kanske som nya i samband med coronapandemin. Inget ont som inte har något gott med sig, ska vi väl säga. Men vi ser ju att det ökar trycket och att det är mycket folk ute. Men vi har faktiskt ingen samlad bild, men ser ju vad som händer runt om i landet. Och är kanske mest oroade för viss lokalt tryck. Alltså att det finns vissa platser, låter det som är värre drabbade än andra. Mm. Vilka platser handlar det om då? Det är ju förstås nära våra större tätorter, så där det är begränsat med natur också i närheten. Och sen har vi sett de ganska lättillgängliga fjällområdena i västra Jämtlandsfjällen som också har varit väldigt välbesökta under våren här nu. Mm. Vilka delar är det som är mest utmanande? Kan man säga någonting om det? Är det nedskräpning eller allmänt slitage, eller vad är det som utmanar just nu? Jag tycker nog kanske inte att det kanske är just det ökade trycket. För om man tänker på det allemansrättsliga möjligheten att ge oss ut, så är ju den i grunden så bra. Men det vi ser nu är ju att när många besöker samma plats på allemansrättslig grund, så blir liksom själva antalet ett bekymmer, eller vad man ska säga, men ja, problem då, utmaningar. Och det beror ju förstås lite på väder, vind och platsens förutsättningar. Så det är nog egentligen antalet, för om man ser nedskräpning och sånt, så är ju inte det allemansrättsligt. Man får ju inte skräpa ner, så det borde ju inte vara något bekymmer, utan det är ju egentligen det här, vi är många på samma plats. Vad kan ni på Naturvårdsverket göra i det här läget?
Vi vill ju förstås värna allemansrätten, men hör ju och förstår att vi behöver kanske utveckla den och hitta fler verktyg för just det här. När många besöker allemansrättsligt på samma plats, finns det andra verktyg som vi skulle kunna använda där? Och det behöver vi förstås diskutera vidare. Men det vi jobbar mest med är förstås information och försöka nå ut med budskapet om vad som är allemansrättsligt, vad man får göra och hur man ska bära sig åt. Och sen också försöker vi locka till att besöka andra platser än de som alla andra besöker. Det finns ju väldigt mycket natur i Sverige, så att försöka sprida ut oss mer. Peter Fredman, vad tror du om framtiden? Är friluftslivet en coronafluga bara, eller är det här, kommer det här ökade intresset för natur och friluftsliv att hålla i sig, tror du, även efter pandemilivet? Ja, det där är väl lite av 10 000 kronors frågan kanske, men en av de här undersökningarna jag nämnde tidigare, där ställdes den frågan, och ungefär 2/3 påstår i alla fall, man frågar om att de här förändrade vanorna jag beskrev, att de kommer hänga kvar också efter pandemin. Mm. Och det man särskilt lyfter fram är att man tror man kommer fortsätta upptäcka nya områden, fortsätta vara ute oftare och ge mer tid ute i naturen. Så att det är väl i alla fall en indikation på att en del av det här tror jag kommer hänga kvar, absolut. Mm. Och det är ju, tycker vi som jobbar med friluftslivet, i grunden någonting väldigt härligt. Men vilka utmaningar kan du ändå se då ur ett naturturism- och friluftslivsperspektiv? Om det skulle vara så nu, som man ändå uppger i de här undersökningarna, att man kommer att hänga kvar i friluftslivet? Alltså, i stora hela så är det ju väldigt positivt att fler vill ge sig ut. Det är ju det väldigt många har jobbat för väldigt länge. Och precis som Ingela är inne på, att vi har väldigt mycket natur i Sverige. Jag tror att det är jätteviktigt att vi sprider ut oss lite mer, för det är ju så, det finns några hotspots så där som har blivit jättepopulära, och då blir det för mycket människor på samma plats vid samma tidpunkt då. Men de här ställena kan man kanske besöka en annan tid på året, och det finns många gånger alla andra ställen som är lika fantastiska att besöka. Så att det tror jag är viktigt, information, och det kan ju ske genom organisationer som Friluftsfrämjandet, där man fångar upp framförallt de här som är mindre vana. Och sen att vi kanske blir bättre också på att sköta och förvalta vår natur för upplevelser. Jag tror vi kan förbättra oss där på en massa punkter. Så det är mer besöksförvaltning av naturen helt enkelt. Mm. Ingela Hiltura, vi närmar oss ju en sommar där vi ju misstänker att återigen ovanligt många kommer att vistas ute i friluftslivet. Vad är det viktigaste att vi som besökare tänker på nu? Precis det jag sa tidigare och Peter fyllde i här, att vi försöker hitta nya platser. Det är ju också fantastiskt spännande att kan vi leta reda på något nytt område som vi inte har varit, eller möjligheten att kanske få vara ganska ensam. Det är väl det vi ska tänka på mest. Och förstås att uppföra oss enligt allemansrätten, alltså inte störa och inte förstöra. Tack så hemskt mycket, Ingela Hiltula, chef för samhällsavdelningen på Naturvårdsverket. Och tack också Peter Fredman, professor vid Mittuniversitetet, för att ni var med oss här i Studio Friluftsliv ikväll.